Hej! Börsen är på gott humör och öppnar året riktigt starkt. Vad beror det på? Ska man ta hem lite vinster nu eller ska man räkna med att det finns mer att ge redan innan rapporterna? Det funderar jag på i årets första portföljplanering som det är dags för den här gången. Häng med! Hej och välkomna till ett kort avsnitt om hur jag planerar vår portfölj för veckan som kommer. För det var en av slutsatserna när ni fick tycka till att många vill ha en film, ett ämne. Andra vill ha det mer sammansatt så det kommer bli en del av det också. Men den här gången alltså kort och rakt på sak. Fast fortsätt gärna tycka till. Hur vill ni att filmen ska vara? Vad tycker ni om innehållet? Vad vill ni se framöver? Det är jättespännande att höra era kommentarer. Glöm inte att gilla om ni gör det. Ni vet hur YouTube funkar. Dessutom prenumerera på kanalen förstås. Och så vet ni ju, om ni vill så skänk jättegärna en slant till SOS Barnbyar. Det ger ju mig världens kick och dessutom så går det till någonting riktigt bra. Det är liksom det som är meningen med hela den här kanalen. Men hörni, vad ska man säga om den här börsstarten? Den var väl riktigt, riktigt bra. Vad kan det bero på? Jo, jag tror dels att det fanns en del pengar vid sidlinjen. Det var många som låg och väntade på att de skulle sätta igång det här nya året. Den här januari-effekten som det talas om ibland. Den tror jag faktiskt kickade in i år. Det kan man spekulera lite i. Men jag tror att det var så. Mer konkret så tror jag det var också så att man får en del signaler om att det man ska oroa sig för i år kanske man inte behöver oroa sig för. Den tydligaste som kom den här veckan, den kom från USA och gällde räntorna. För att det kom en riktigt dålig amerikansk jobbsiffra. Det hade förr kunnat sänka tilltron till konjunkturen. Det gjorde det inte den här gången. Tvärtom så är tilltron till den globala konjunkturen urstark just nu. Som syns på sambandet mellan olja som går toppen och börsen. När de där två rusar på så här bra tillsammans, då har man tilltro till att det ser bra ut framöver också. Så nej, det var inte riktigt det. Och det är snarare så att det hände ingenting alls på räntemarknaden när de här jobbsiffrorna kom. Och förutom jobbsiffrorna som var lite låg så var det också så att man tittar på löneökningarna så ser de väldigt stabila ut. Det här är ju en så tydlig trend uppåt och den är inte så farlig. Den brantar liksom inte till sig på slutet. Så att även om USA nog har full sysselsättning givet sina strukturella förutsättningar just nu får man lägga till. För att de har ju lägre sysselsättning än de haft tidigare. Så blir det inte det riktiga racet till lönerna. Och utan det riktiga racet till lönerna så kommer inte de riktigt starka inflationsförväntningarna heller. Som framgår av den här bilden. Det här är liksom en bild då när man har stigande oljepris och stigande löner, stigande liksom allting pekar uppåt. Inflationsförväntningarna är på 5 års sikt, alltså om 5 år på 5 års sikt. De är fortfarande ganska måttliga och den här kurvan ligger liksom under den historiska nivån. Så att jag tror inte marknaden oroar sig särskilt mycket. Och det faktum att den inte oroar sig, det gör att den koncentrerar sig på det som den ser positivt på, nämligen konjunkturen. Då återstår bara som stort hot att vinstförväntningar ligger för högt eller att värderingar ligger för högt. Och det får man väl se. Det testas väl första gången nu i den här rapportsäsongen som kommer. Men just nu så är det en väldigt optimistisk börs. Och det var ju det som vi har satsat på. Så det var ju lite roligt. Det gör också att vi ligger kvar fullinvesterade även framöver. Och faktiskt så är det lite funderingar som jag har kring hur man ska vikta det. Om man ska ligga så tungt i Sverige eller om man borde vikta om det lite mot en del andra marknader. Men det ligger lite framåt i tiden. Och branschspridningen är också ganska nöjd men passar bra för en börs som har så här stark medvind. Så det är ju som vanligt mycket hälsa vilket även beror på att det är ett område där ska ganska bra. Mycket IT, en del konsumtion men det har minskat lite kanske. Det är produktion och så. Nej, men det är ganska nöjd med den här branschfördelningen faktiskt. Utan mer spännande fråga just nu. Den gäller det här med vad gör man när det kommer en så här snabb uppgång? För tittar man på vår portfölj så ser man att det har seglat iväg ganska bra på sina håll. Och det ger ju en del frågor när man går ner på bolagsnivå. De största bolagshändelsen i veckan var väl att Hennes & Mauritz dels var det här talat om att de har
kunna börja sälja även andras märken i en billighetsvaruhus på nätet. Det är väldigt tidigt ryktesspridning än så länge, men vi får se. Det är säkert en bra idé. Jag tror inte den är avgörande för bolaget på något sätt, men det är säkert en bra idé. Sen var det förstås Morgan Stanley som än en gång pekade på att de tror att den här omställningen från att vara en bolag där man ser affärsmodellen som expansion till och med vara ett bolag där man ser det som att det är en handlare bland andra. Ett stort och negativt steg för H&M förstås. Så de sänkte ju riktkursen till 120. Där inte jag. Vi har en ganska låg position där nu. Det var den näst minsta. Men så negativ är jag absolut inte. Utan jag väntar fortfarande på att få se något positivt i bolaget. För att se som en signal för att våga öka igen. Jag är inte jättenära att ge upp den sista posten. Utan jag tycker det känns som ett rimligt case att ligga kvar. Baserat på att det är en bra ledning och en bra lönsamhet i bolaget och sådär. Och jag tror att e-handeln så småningom växer. Det finns kanske en liten mixeffekt där när e-handeln växer snabbare än de tappar affärer i butikerna, vilket de så småningom kommer till. Men det är inte så djupt in där, utan det är en investering som får ligga lite. Commerzbank hade också en nyhet som var att Deutsche Bank blev påverkad av att där har man ju då slagits av den amerikanska skatteomläggningen, en engångseffekt som är ganska stor, men även av dåliga tradingresultat. En del av de dåliga tradingresultaten från i höstas kanske man kan se på bankkartan lite varstans, och framförallt då på vår Commerzbank. Så att, det jag kan tänka mig där är att vi har tjänat väldigt mycket pengar på Commerzbank och möjligen att det är dags för en första vinstemtagning. Annars handlar ganska mycket av portföljen just nu om just det här med när ska man göra vinsthemtagningar och när ska man kanske göra försäljningar som då är tänkta på att vara en del av swing trading. Och Vitrolife tycker jag kanske att på de här kurserna över 660 uppåt efter senaste rapporten tidigare låg det på 700 som tak där. Men någonstans där i spannet nu då 660 uppåt, så skulle den mattas så kan det vara läge för lite vinsthemtagning. Sen går ju bolaget jättebra och det finns ingen nyhet som talar för något annat än att jag vill ligga kvar, men kanske inte behöver ligga så här tungt. Cellavision är ju lite samma sak, fast inte lika högt upp ännu. Där var det ju en vinstvarning och en väldigt tunn sågning i Dagens Industri som sänkte aktien. Den var inte så mycket att säga om, den var väldigt innehållslös. Så det är ingenting som har att göra med bolaget. Och när du gjorde att vi köpte då när den var nere, och det kändes ju bra. Nu kanske man kan fundera på om man vill ta hem lite vinster, men den kan nog få stiga lite till. Sen Castellum, där funderar jag lite grann på om det är så att man ska ligga så tungt i den svenska konjunkturen. Fastighetskrisen har ju förvisso faktiskt mest haft att göra med bostadssidan, och det är inte alls lika mycket byggt på den kommersiella sidan, så att det finns inte lika mycket konkurrens om nya projekt där, och det är väldigt dyrt att bygga nytt nu. Så att det är nog ingen brådska, men jag undrar lite hur det är med uppsidan där. Det är jag inte säker på. Att jag hade ju riktigt kursen 150, den är snart där. Men Castellum är ett fint bolag, så det finns ju aldrig att man känner att man måste sälja ett sånt bolag. Det kan jag ju inte säga. Sen vad mer? Sen så kan jag väl tänka mig mer på marginalen. Att AstraZeneca är sådär som man skulle kunna göra. Kanske en möjligtvis skulle göra lite vinstomtagning. Det har gått bra att ha, men där kan jag tänka mig att få chanser på lite till. BMW vet jag faktiskt inte riktigt. Jag tycker att bolaget har inte riktigt visat att det kan backa upp sin aktiekurs på ett tag. Den är ganska stabil, men jag lite så här undrar man ju att inte toppen för bilindustrin snart över för den här gången, även om det finns många som hoppas på mer. Det är svårt att säga. Jag tror det här elskiftet är så här klarar mig, men det är så mycket bilar som ska ut från så många märken, så att det är en sån här aktie som jag följer med stort intresse för att se hur man ska ta vägen. Jag kanske skulle kunna hoppas på en bit över 90, men jag var inte direkt på väg ur den. Sen har vi ju sorgebarnet Midway förstås. Nej, men där är det så att det är för dålig likviditet. Den är jättesvår att sälja helt enkelt. Utan därför får jag nog vänta in rapporten så att det kommer upp i en likviditet på marknaden så att man får någorlunda riktig prissättning. Det spelar inte ingen roll om det är en bra eller dålig rapport. Bara man får liksom en större och mer rättsatt pris. För nu är det ju väldigt små poster som handlas mellan småsparare hela dagen, så priset är väldigt svårt att bedöma om det är rätt eller fel. Sen så är jag lite inne på de bolag jag tittar på just nu. Det är i första hand, jag skulle gärna få in dem i portföljen om jag ska räkna ner på dem. Men det är Billerud Korsnäs som jag, visst, den ser lite dyr ut, men om kanske att man till de här framtida P-talen på beräkningen, man tror på 14 någonstans där, att det skulle kunna vara något som platsar i portföljen. För jag tror ju på det grundläggande caset där med att de har en bra
bastillväxt i sin kartongförsäljning och att det är liksom en bransch som är relativt stabil just nu i en ekonomi som i Asien ställer om ganska mycket till e-handel. Men jag ska titta lite mer på det. Och Statoil är ett annat bolag. Jag ser ju att oljepriset redan är rusad. Det är klart att Statoil har tagit del av det, men jag tror att det finns en del mer uppsida framåt. Så det vore spännande att räkna med det här och se faktiskt om det går att få in dem där någonting. Men nu närmast hoppas jag att jag vill ha en fortsatt fin börsrusning som man kan glädjas lite i när rapporterna. Sen är nästa fråga, hur vill man vara laddad när rapporterna kommer? För de är ju bara runt hörnet. Hörrni ni, vad tyckte ni om det här lite kortare formatet? En förbättring, en försämring? Fundera och tyck till, det uppskattar jag jättemycket. Och så förstås, skänk en slant till SOS Barnbyar.